だいたんまりモニティナムチでデベやっちゃう。ラングナスでデフィーナーで。モッティグランビンダレットのケビンのキンベリオやわれのフィーテニューエンチメッチョピモリビー。Men Miles och Lisbeth och Ragnar som jag heter, ja, vi är ju från här från Listerspriset. Ragnar, det betyder klok, modig, stor, stark och klok. Först och främst så är jag från Vård. Här är jag uppvuxen och född. Men sen flyttade jag till Åbo. Och där var det galej och portaj och vad det nu var. Ja, men det var några lopar där, inga vet jag, uppe i Åbo där i stan, storstan. Vad gjorde du i Åbo? Jo, sidde, jag där jobbar jag som asfaltsanläggare, sidde. Sen så före det sidde då jag jobbar ju totalt före det på posten, sidde. Och de ringde idag, sidde. Jag var ute idag. Därför har jag på mig den här vampen. Okej. Okay. Ja, men sen så måste jag tvungen att åka hem, sidde, efter ett år. Jag var med familj och lägenhet. Inga vet jag, men jag tyckte bättre om att jobba på posten nästan, för det var mindre, det var då kunde jag åka runt i parken. Vad var det för familjeanläggenheter du pratar om? Ja, det var någonting med lillebrorsan, hade de sörjd och vad det nu var, han nu yngsta inte visste, jag vet inga riktigt. Vad var det de sörjde? Är det något som har hänt i familjen? Yes! Ja, men inte vet jag, det var något med Lenit och, ja, men det handlade om Lenita i varje fall. Din mor? Min mor, ja. Min mor. Okej. Men trivs du bra här på Vård? Jo. Det finns ju mycket att göra, sitter jag. Ja, men mycket saker runt gården, sitter, som ska göras. Vi har ju torr där, säger jag, för det är mycket som plockar skit och vad den är, sitter jag. Helvete. Ja. Det finns mycket att göra här, sitter. Jo, vi har ju gården och ja, vi har torrdass och det finns skit till begrav och det ska göras och det ska klippas och om man, och när man inte får slut på att göra sådär så kan man äta god mat, sitter. Jo. Och för har man inget kul att göra här, ja, men då får man gå till grannen, sitter. Tåkfan är gammal åt satans. Så där har han traktorn och vet du, vi har vägen till grus och så vad fan det nu är. Och det är andra problem. Ibland kommer man nåldiga händer tillbaka och inget, men det är inga heller, men. Och sen får man kasta i sjön, ser du. Ja. Och sen kan man, man, ibland kan man kan åka till stan och ser du. Och ser du. Och jag är en lycklig man. Jag har haft tur! Tur har jag haft! Jag är i Norden, så jag är hemskt tacksam för det. Jag är hemskt tacksam. Jo, sidde. Och Conny och Maj-Lis och Lisbeth håller med, sidde jag.